Gabriel, vad gör vi då? Jag bryter pinnar. Aha. Till Mozartkugler och kullenbergska kulor. Kullenbergska kulor är alltså en efterrätt, inget annat. Okej, okay, så det som vi ser här då är alltså grillpinnar av något slag. Det här är pinnarna som ska hålla själva kulorna. Och kulorna har vi här, grunden. Och det här är då marsipan. Och innanför har vi mörk nougat. Lyxnougat som det heter så fint. Till vänster här har vi några misslyckade då. Här har ju då herr doktor Kullenberg varit igång och det blev som det blev. Och sen så doppar man de här i chokladen. Ja, och det här är ju batch nummer 2 på choklad vi har. Där. För den första batchen ska sig. Och sen så doppas den där, ja. Sen går den vidare hit. Och då där du stoppar in en kula, ja. Grillpinne. Ja. Och det är väldigt viktigt att man lägger dem på rätt sätt. Vi vill ju att undersidan som kommer sticka ut sen i själva dekorumentet ser bra ut. Vi kommer visa det lite senare i programmet. Skulle du också kunna visa vad slutpunkten är sen för detta? Ja, nu är jag mitt uppe i mitt trangerande. Trangerande av kulorna? Det lät lite konstigt, ja. Pikerande av kulor. Just det. Jag är en pikerare. Vad fan heter det? En piker? Nej, det är inte polisord. Det var slutprodukten. Jag har 2 exempelkulor. På en ananas. Det kommer vara någon slags dekoration här nere och de överblivna kulorna. Nu måste jag sätta en pinne här lite snabbt bara. Det kommer sen vara såna här så kallade Happy Party, Pilsgrupp 107, isfacklor. Jag vet inte om det kommer is ur dem, det tror jag inte, men det kallas så.